tavaroiden tidassa. Den är hiskeida, så är min det. Alltså, tar man fyrbus. Så det är jävla viktigt att man börjar bruka chappor till hade. Så jag är akkurat också som, tvärden blir det som du, du mattes buttet och akkurat som, och så kör jag kvöj. Och nu läser jag att chappedutcherna som är i bruk till kroppen får extra fylle och volume. Ätta! Man ska inte bruka chappor till kroppen. Så vad är det till? För nu är det, för jag brukar